Hej och välkommen till del 17 av att få skicka. Vilka vi visar. Vad menar du så säger man? Okej, vi går och kollar om det finns tvätt i. Nej, det kan vara kris. Jag är tillbaka från rekryteringsträffen. Det blev inga jobb. Oj, vad oväntat att det var ledigt. Oj. Ja, nu åker vi upp igen. Ska jag få tvätta idag? Gå med. Det är så bra effektiv. Ifall någon undrar så har vi sett just nu i tvättstugan. Enorm tvättstuga. Jag kan kanske gå ut där. Det är lite vikt. Vad vill du ha för pizza? Pizza break. Åh, oh, en buss! Nej, kameran ballar ut. Nej! Oj, jag får Japp. Okej, ner i noll i nästa del. Då... Då gör vi något med det där och... den datorn där.